Jajamän. Premiärfågel med monterad aimpoint på hagelbössan. Spännande att se hur det utvecklar sig. Men det kändes bra. Ja, det verkar lovande. 2 fåglar på 2 skott nu direkt. En riktig kråka denna gången också. Det är kul. Rätt upp. Den viker in fint den. En gråkråka till. Det är perfekt. Det känns bra detta. Nu kommer en låg där. Tja! Jag flyger med dig. Jag vill inte skjuta där. Shh! Jag får det hålla ett gaffel. Kommer från vänster höger menar jag. Mina krågor också. Det kommer fler fåglar. Det är 4 kråkor redan. Det gick bra. 5:e gråkråkan och 7:e fågeln. Det kan man inte klaga på. Än så länge så är jag ganska glad över det här lilla aimpoint-siktet på hagelbössan. Känns faktiskt riktigt trevligt och som jag förväntar mig att kunna sikta in kråkor eller svartfågel i detta fallet. När det går riktigt fort kanske man har lite problem med innan med, men jag tror det är en träningssak. Men än så länge känns det riktigt bra. Rakt ovanför. Ingen klockren träff men. Nummer 6 i gråkråka. Nummer 8 i fåglar. Det tycker jag startar jättebra detta.
det är fint. Det var faktiskt riktigt roligt att bli. Den första var ju inte för mer än under 15 meter. Den andra var ju nog, får jag nog säga 40 plus i alla fall. Göran du blev på en sån. Och gråkråkor också. Det är fan vad roligt. Kaja. Det gick 3 skott men det blev 2. 2 kråkor. Rackaren så. Var lite mer för ibland när de kommer ett par och så vänder den andra tillbaka. Undrar om inte den landar på vägen där ute. Där var han, ja. Jag kommer inte här. Jag är inte i vågen där. Det var första råken. Nu, om jag inte är helt fel på räkning så tror jag 15, kan vara 16 fåglar. Men 15 nere här plus kråkan som flög upp och satt sig i trädet där och sen har ramlat ner. Så 16 fåglar har vi nu. Och bra med kråkor. Jag tror det är 12 kråkor. Det är kul. En gråkråka till.
Vad det är roligt. Kaja. Det är en kråka. Nej, det är fruktansvärt. Ja, det blev bom. Minsann. Denna gången träffar jag. Det är trevligt. Jag får gå och hämta av den, ligger en bit ut på vägen. Han kommer fan till mig. Ja, det var lite slarvigt att bomma första där. Det kändes så bra med driv på lite så fick jag den i andra. Upplevelsen förstärks när man har en rödpunkt att lägga framför näbbet. Jo, minsann. Det gick bra det också. Ja, då gör jag mig för dagen. Jag tycker vi har blivit ett bra resultat. 20 gråkråkor, 7 kajor och 5 råkor. Det är jag jättenöjd med. Mycket bra jakt. Och min premiärjakt med aimpoint monterad på hagelbössa är nu avklarad. Och jag måste säga att jag är positivt överraskad. Jag har skjutit 2 ronder sporting för att testa den här innan. Dessförinnan givetvis skjutit in den, riktat in den så den är centrerad i hagelsvärmen. Men jag kommer till att använda den nu ett tag framöver och även kolla det med hur det slår precisionsmässigt att skjuta slugg med slätborrad pipa och aimpoint monterad. Så att det återkommer vi med. Men som sagt, första jakten mycket trevligt och bra resultat.